Så jag släckte här, så tänder jag det här rummet. Ja. Nej. Namn och det hårgrönskrön kan vara gott. Är du? Ja, det är du. What? Klara Bjerksen. Kall i mitten. Nu ställer vi honom efter oss. Så när han ska äta frukost. En diskmaskin med det. Jag ska kolla Anton här. Han sover fortfarande. Har 4 dagar kvar, så för den 3 dagen ska han bli ett barn. Hon är hungrig, men sover fortfarande. Jo. Ja, nu har Tony vaknat. Jag får inte Aurora. Aura. Ska vi tända de här lamporna. Och nu är alla vakna. Vi ber Magnus om mat. Jag har nu Lisen där. Vad är det nu? Ska hon sova igen? Be om efterrätt. Åh gud, han stinker också. Det är fan att bajsa på sig i sömnen. Så. Kommer du här? Vad får han där? Lite djurkex. Bilder. Han ser ganska nöjd ut. Hopp, du ska till skolan nu. Då kommer det. Det var. Gud, jag har socker. Kommer han upp på dagis nu, Anton? Så, vi kan ta lite bilder här. Jag kommer få huvudet om du inte tänker. Åh, tack! Mattias, jag drar inte dagis. Okej, nu blir jag mindre störd. För farsen ska åka bort. Ta en bild. Så. Åh, gud. Ni är som en glad familj. Här påminner mig typ om sånt de brukar göra i filmer. Jag vet inte varför. Man kan se hur glada de är. Alltså det där är jag som tycker att det är lite småläskigt att de gör så där.
Hålla i Anton så han inte ramlar av. Det är bra. Se, jag ska till jobbet. Okej, då får du skynda dig på. Du har inte tid att leka nu. Se Anton. Mamma och pappa ska till jobbet snart. Okej, de blir väl lyckligare. Ska du gå och jobba? Men åh, vilken fin klänning du på dig där. Blomming. Och så kan ta en selfie sen. Den klänningen. Så. Och så på väg till jobbet. Då har du hamnat på dagis. Så, nu har Aurora kommit hem. Hur ska du göra? Spela lite på datorn. Det är bra nu är du ensam hemma. Eller vad kan du göra? Du kan chatta. Du kan titta på film. Så du blir underhåll. Okej, och sen kan du duscha. Eller du kan bada till och med. Bubbelbad. Du bara får göra det snabbt innan de andra kommer hem. Sådär. Så jag har ju ett bubbelbad, men det finns ingen koppling så att det kan bada ett bubbelbad. Alltså, det är ingen elektriker som har varit här ännu och gjort det. Vi har kanske haft det i 3 år. Nej, men vad är det med? Oj, oj, oj. Han behöver verkligen bada. Så är det mat, men vi får vänta tills de kommer hem, föräldrarna. Så de kan laga middag. Nu växa upp. Så, färdig nu. Nu är de hemma. Ja, hej då. Jag kan servera lite fisktaco till middag. Gå hem. Oj, oj. Ja, man kommer tillbaka på dagiset. $18. Och där går hon förbi igen. Hon som Anton ska bo med nu. Alltså, men hon kommer inte att åldras medan han gör det förr. Jag spelar inte med henne nu så. Ha! Anton är stinkig. Här på det har hon bara färdigt så. Man kan bada efter maten. Hur du för Lisa med maten? Så, och nu kommer det bli till fisktaco. Nyfiken på klubbar. Bara arbete och jag klubbträffar gör man nu Söderplan till en tråkig sim. Nu är jag ganska trött. Och han behöver bada. Oh. Det är
deprimerad, men i morgon så ska han bli ett barn. Så klubbpanelen. Så han heter hamburgare. Clara, Paolo och Marcus. Så men, du måste ta en selfie. Nu. Så nu ser du glad ut igen. Ha bra det. Lyssna. Oj, du behöver gå och lägga dig och sova. Säker vi det här rummet och... Det går inte in nu när mamma sover. Du behöver gå på toa och sen kan du gå och lägga dig. Vad ser du? Var den där borta nu? Laga mat, en vit tårta. Här ska vi steka för sover nästan alla. Nu ringer Marcus. Nej, inte nu. Ja, vad vill du nu då? Jag får bara ringa upp till mig 2 gånger. Det här kan vi ställa in i kylen. Och nu blir plötsligt jättetrött. Nu ska vi se på när du gör tårta först. Men efter du har gjort det här så får du gå och lägga dig, Magnus. Idag kom igen. Oj, oj, var lite för våldsam. Okej, det är nästan. Nu är det färdigt. Wow. Wow, wow, wow. Födelsedagsljus kan få lägga till först. Nu får jag äta och sova. Stäng av alla mapper. Den sista simmen somnat. Så där. Nu fyller Anton år. Tända här. Och här. Grattis Anton. Så vi har ljusvar på taket. Oj. Wow. Jag har aldrig gjort så där i Sims 4 förut. Allt och några av dess är en ambition och en egenskap som ersätter egenskapen charmör. Kreativitet, mental, umgänge och motorisk. Kan få umgänge, social dagslända. Och han ska såklart vara god. Så ser ju så här ut. Och så blir man blond helt plötsligt. Och så ska vi möblera om hans rum. Nej, inte nu. Så ska vi ta en bild på Anton som barn. Så. Okej, du behöver gå på toa. Så då kan vi göra det sen. Ska
Ska vi se den här. Sist så ska vi planera lite kläder, att vi ska redigera honom. Och säkert göra. Nina, Jada, Nina. Se här. Så vi kan på hans frilla här har vi något. Men det är ingen som ser ut som hans gamla. Okej, vi, alltså, jag smittar på här lite när jag skapar. Och nu kommer min födelsedagshälsning till Anton.